Välkomna allihopa till en ny video på kanalen. Eftersom ni smashade like-knappen på November pack opening, så kommer jag ge er en Black Friday pack opening. Och vi har alltså dessa 50k-pack som vi ska öppna alltså. Vi ska alltså öppna 5 50k-packs, och sen resterande FIFA-pointsen så kommer vi alltså öppna 15k-packs. Då kör vi första 50k-packet. Medelstor fler. Isco, ändå helt okej. 84 rated. Åh, Smalling och Varane. Det här är bra. De är 84 rated, så det funkar bra till, vad heter, squad building challenges. Då kör vi andra 50k-packet. Medelstor fler igen. Är den 84 rated? Det blir alltså Joe Hart. Han kommer ändå sälja tack vare dessa squad building challenges igen. Kan vi få en Smalling? Ah, synd. Kanté här, det är nice. Han går väl för typ 10k kanske? Men han går för 24k, 25k typ. Väldigt nice. Det är inte dumt det. Då har vi tre 50k-packs kvar. Vi får en stor! Ett novemberkort! Aj, det är Jedinak igen. Värst vad han gillar mig, den här Jedinak. Och hans mjuka skägg som man vill bara klappa. Alltså man tror man ska ju få en inform när det där flared kommer upp. Ja, det är synd det, men ändå 10k går han för typ. Då är det alltså två 50k-packs kvar. En stor flare inform! Vem kan det vara? Vem är det? Sosa! Det är bra det! Det är ändå en inform! Synd att vi inte fick en bättre inform dock. Jag vill ha typ Striker Ronaldo. Oh, det hade verkligen varit något. Discard value, men det är bra, en inform, en inform. Sista 50k-packet. Ska vi få något fint? Vad är det här? Jämfört med de andra 50k-packsen så var den här inte alls så bra. All right, vi har alltså dessa 15k-packs. Vi ska öppna våra FIFA-points för dessa 15k-packs alltså. Medelstor fler igen, 84 rated kanske. Manolas, 84 rated. Det är jättebra, de säljer nu. Det är det som är det viktiga. Om vi kan packa en inform till hade det varit nice. För att då kan vi göra den där inform-challengen. Utan att behöva betala eller spendera pengar. Så det får vi hoppas på att det sker. Men det verkar ju inte vara det när det går så här dåligt. Kom igen, snälla. Kan vi inte göra det här till en bra pack opening video? Tydligen inte. Perotti. Är det inte han som gjorde det riktigt snygga Rabona-målet nyligen för Roma? Har ni inte sett det så måste ni se det. Så kylig han är alltså. Kom igen då, EA. Stor flare då. Varför? Är ni så elaka, EA? Åh, så mycket non-rare så att det är äckligt. En svensk. Här är inte mycket FIFA-points kvar. De här 15k-packsen ger oss ingenting. Borde kanske öppna ett pack när man hade de där 125k-packs. För de öppnade jag faktiskt inte. Kom igen då. James Rodriguez på mitt pack. Alltså, wow. Ja, kom igen. Vi har 10 15k-packs kvar. Så, ja, det verkar inte som om vi får någonting. Vi kan inte ens få 84 eller högre. Vem är det? Vad är det för lag? Vad är det där ens för lag? Han från turkiska ligan. Basak känner, jag har aldrig sett det laget. Kom igen då. Kom igen, EA. Come on. What is this? John Stones. Stones. Varför är han så röd? Om jag var er så rådde jag er inte öppna 15k-packs. Man får ingenting från dem. Helt seriöst. Spara heller till såna 50k-packs, 100k-packs eller något sånt, men inte dessa packs, de är värdelösa. Det här är packet, jag känner på mig. Come on, come on. I alla fall en legend. Sista 15k-pack. Ingen big flare. Ingen Herman. Eller vem är du? Müller. Trollmüller till och med får vi. Alltså den här pack openingen alltså. Då, mina damer och herrar, har jag spenderat mina coins på Team of the Week, Tradable, Squad Building Challenge. Och vi ska öppna den innan vi avslutar den här episoden, för att packopen gick ingen vidare. Så vi ska avsluta på ett bra sätt. Är ni redo, boys and girls? Garanterat en, en Team of the Week. Vem är det? Egon Alonso. Han kanske säljer i för sig. Han kanske säljer. Vi får se hur mycket han kostar. Han går då för 15 000. Inte mycket mer att göra åt saken. När en sådan här Team of the Week är ute så blir man lite ledsen över att få såna där informs. Så ja, vad ska man göra? This is life. Jag hoppas ändå ni tyckte om den här episoden. Som sagt, om ni gillar dessa pack opening så får ni jättegärna lämna en like. Jag uppskattar det jättemycket. Och jag hoppas att vi kommer fortsätta ses i nästa video. Ha det gött allihopa.
Mm.